Alltså Åsa har ju så jävla bra inredningsstil. För hon får ju till den här lyxen och enkelheten samtidigt som det är fett mysigt. Fattar ni? Vad är det du svär? Hur mycket jag passar in. Ja, du gjorde en sån där. Ser ni? Alltså deras lägenhet är ju som att den är gjord för mig. Alla mina outfits passar in. Mina hundar passar in. Mitt hår. Alltså allting. Vi ser, vi vet. Vi ska göra det till det också. Jag gav Åsa i födelsedagspresent till henne att hon ska inreda hela min lägenhet. Jag tänker en kopia av det här. Ja, det är ju det vi ska. Det är det vi håller på att göra. Alltså folk har kommenterat om att så här, de har garvat när jag har sagt det här. Och bara, gav du henne det? Och jag bara, jag har liksom inte ens tänkt en tanke på att det är konstigt. Nej, men det är bara hon som gör så. Jag tror faktiskt det. Hon älskar att inreda. Jag älskar hennes inredning. Kolla, alltså, kolla väggfärgen. Jävla geni alltså. Här får du inreda min lägenhet. Det är väl totalt rimlig present. Eller hur har du tänkt här? Nej, men jag tänker lyx. Åsa har ju lyxen ut i fingerspetsarna. Är det helt ett smatta här inne? Definitivt, definitivt. Hennes liksom armar, de liksom klingar när hon rör sig och går. Lyx ska det vara. Och sen... kanske den går runt så. Så jävla fabulous. Alltså man ser ju. Alltså. Jag har ju suttit i många möten med min ekonom. Och min revisor för att liksom få ett 50 gånger godkännande. Om att du har råd, det är okej. För att jag ska liksom betala för allt. Själv, from scratch. Det här köket är amazing. Ja. Eller... det beror på hur mycket lyx du vill ha. Vad tänker du med köket då? Ja, men jag tänker att bordet kan vara större. Ja, men det tänker jag också. Nej, men nu ska jag jobba svinhårt för att det ska kännas liksom värt att ta ut alla de här pengarna. Frågan är då om vi ska byta hela köket eller om du bara ska byta luckorna. Ja, det får du bestämma. Om vi byter hela köket... Jag köpte lägenheten för köket, men vi river hela den. Då kan vi lägga in belysning, vi kan göra vitrin. Så sätter vi in högtalare i. Men då kanske vi ska göra om hela köket. Men jag tycker fan det alltså. Jag kan inte säga nej. För annars, vi kan inte stoppa in någon belysning alls, det går inte. Nej. Speciellt inte till Åsa. Ni ser ju för fan på henne. Hon är ju som en maffiafru. Oh my god, det är så mycket pengar. Alltså det här blir väldigt dyrt. Och det är inte så att så här, lägenheten var billig men jag lägger krut på inrenoveringen. Utan nu blir det båda. Jag ska inte glömma att jag gick back med min lägenhet jag sålde. Så jag känner väl att det får bara vara så här. Så kommer jag blunda och glömma och förneka. Så som mamma gör. Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Jag... klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.